I lopp V752 och V756 har vi Mikko Aho som har varsin häst med i varje lopp. Vad kan du berätta lite om de här två hästarna? Ja, båda hästarna är jättefin form tycker jag och fina hästar. Men det, idag kan alla andra bättre motståndare kan säga och alla är bra hästar. Jag har förstått att detta är din hemmabana. Ger det någon fördel? Ja, i alla fall. Jag tycker att det inte är långa resor och så. Och båda hästarna tävlat här. Jag tror att det är lite fördel också. Hur känns formen på hästarna idag? Båda hästarna var riktigt fin form och jag har bra känsla men hoppas att det behöver tur i loppet också. En dag som denna på Olympiatravet, hur känns det att vara en del av detta och vara med här idag? Ja, precis. Det är jätteroligt att jag har en liten stall och det är roligt att jag har två hästar som är fina och ska komma till tävla. Jag önskar dig stort lycka till idag. Tack så mycket.